Välkommen hit. Tack så mycket. Högerkanten nu då. Klimatet. Q&A. Här går vi rakt på sak. Du kommer inte till vår studio. Vem går hem sist från AVN? Känsliga frågan. Så lite nu. MVG. I alla ämnen. Det hade jag. Hur ska unga ha råd? När bråkade du med någon senast? Det är faktiskt, men det är aldrig mitt fel. Vad är grejen med vaderna? Alla är avundsjuka. Jobb, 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 flera jobb. Olagligt.